Kan det här bli en vanligare syn i framtiden? Ja, inte den gamla Volvo 140, men personbilar som körs på gengas. Det kan väl inte vara något nu för tiden? Ja, vi får se i slutet av programmet. Johan Linnell har tillsammans med två kamrater byggt om det mesta i hans gamla Volvo för att kunna köra den på gengas istället för bensin. Hur kommer man på idén att bygga en gengasbil? Ja, det börjar med att jag ville kunna köra på ett biobränsle enkelt. Något som jag hade hemma på gården och dra mitt strå till stacken för att inte bidra till växthuseffekten. Då blev det gengas för att det är ett enkelt sätt att framställa ett körbart bränsle ved. Johan Linnell från Solna har flyttat upp till mammans föräldrahem i Sunnanhed vid Oresjön i Dalarna. Det var på nyårsafton som han och kamraterna började bygga sin gengasbil. Gengas är en förkortning av generatorgas som helt enkelt betyder att generera gas. Och det är just det som en gasgenerator gör. Genererar kolmonoxid, samma sak som koloxid. I gasgeneratorn som är original från andra världskriget tänder man eld på den finkluvna veden. Veden får sedan brinna med strypt syretillförsel så att den bara glöder och kolar. Det är just koloset som är kolmonoxiden, en brännbar gas. Men det är inte bara ren kolmonoxid som bildas där inne utan en massa aska och sot också. Men det stoppas innan gasen kommer till motorn med cyklonfiltret som numera också innehåller en glasfiberduk. Det är egentligen det här som skiljer största skillnaden mellan vårt system och det de använde under andra världskriget. Det är att vi har den här glasfiberduksfiltern som tål hög temperatur då och tar bort finare partiklar. Förr så använde man kork och träull till att rena. Redan under senare delen av 1800-talet började man använda gengas till bilmotorer. Men det var först under andra världskriget som det verkliga uppsvinget kom. När bensinbristen och importsvårigheten lamslog hela Sverige tog det bara något år innan man körde på svenskt bränsle, på ved. Det fanns ungefär 80 000 gengasdrivna fordon i Sverige, 1 miljon i Tyskland. Nu går gengasen genom röret via kylaren som kyler av gasen så att den blir mindre. Så att det får plats med mer gas i motorn och så att vattenångan kondenseras. Johan sätter på fläkten som drar igång systemet och låter gasen gå rätt ut. Och så vill han kolla kvaliteten. Jo, och gasen brinner även om det knappt syns. Den stora skillnaden här i motorrummet då, mot en vanlig bensinmotor, det är istället att förgasaren då, som satt här förut och släppte in luft och bensin i motorn, den har ersatts av det här paketet som är en gasblandare. Och det den gör det är att blanda luft och gas istället. Okay. Och sen så förbränns det precis som en vanlig bensinmotor in i cylindrarna. Hur går det i besiktningen? Ja, det är inga problem. Det är en gammal bil så den här är borttagen från avgaskraven. Alltså, ja, de nya avgasreglerna. Ja, men jag tror att den skulle klara sig ganska bra i alla fall. Ja, du har inte testat. Nej. Men det kanske vore värt att pröva. Ja, vi skulle kunna åka och göra det. Ja. Det finns en verkstad här borta som vi skulle kunna testa. Ja, det vore ju jättebra. Ja. Och få det gjort.
Ja, ja. Vi får väl se om det går. I augusti var bilen klar. Då gjorde Johan en resa på 550 mil. Det gick åt nästan 7 kubikmeter ved. Och räknat på normalt vedpris så blir milkostnaden bara hälften mot om man kör på bensin. Men då går det åt en vekly på släpet också. Gengas är det effektivaste biobränslet för en bil. Veden får en verkningsgrad på 70-80%. Men gengasen har sina avigsidor också. Den blå dosan varnar om det blir för mycket kolmonoxid i luften inne i kupén. Blir det för mycket kolos, alltså kolmonoxid i luften man andas in, så får man syrebrist och kvävs utan att man märker det. I en artikel i Aftonbladet den 15 maj 1942 stod det att gengasgiftet skördar 2 stockholmare dagligen. I och med att gasen saknar både lukt och smak och är mycket giftig och dessutom användes under kriget så har den fått dåligt rykte. Och efter kriget var omställningen tillbaka till bensin ännu snabbare än införandet av gengasen. Här faller gengasgrytorna som fredens allra första något övermogna frukter och slängs på skrothögen, för man måste ju vara optimist. Så sätts en av de nya motorerna i, och när resten av servicefolket fått göra sina justeringar på det ömtåliga elektriska området så är det klart för premiär. Vad skulle man kunna förbättra i första hand för att den skulle bli lättanvänd? Ja, dels storleken på systemet skulle man kunna förminska ner så att den är lättare att sätta på fordon. Och sen så vilket bränsle man kan köra på. Skulle man kunna köra på pellet så skulle det vara mycket mer lättare. Eftersom det innehåller mer energi. Men främst så tror jag på det här inom jordbruk och skogsbruk till exempel. Att man kan köra köra traktorer eller skogsmaskiner på det. Bönder som tillverkar sin egen flis till exempel. Och då får ett helt miljövänligt fordon? Ja, skulle man kunna säga. Och så kommer sanningens minut. Det är jättebra. Hås är jättebra. Det är alltihop. Det är bra. Kolväten, soja och koldioxid. Ja, det är bra alltihop för det. Då får man vara nöjd. Det är ved vi ska köra. Vi har den klara med god marginal, de relativt sett nya kraven på avgasrening. De som kom 1976 och som gäller idag. Hej så länge. Vi ses nästa vecka.